Tolo de escribo et jemen sam brokstrek o Frankla. Elerbora Frankla de inedit dem andra. So er 2o genom 3b multiplicera med 12 genom a. 2a multiplicera med 12 kan vi faktorisera med 4 multiplicera med 3. Och sen vi har 3b multiplicera med a. Så har vi a blir 1, 3 blir 1. Så har vi bara 8 genom b. B. Då har vi 5 multiplicerar med 2x adderar med 3 genom 2x. Så har vi 5. Här har vi 1 där, så 5 multiplicerar med 2x adderar med 3 genom 2x. Så har vi 10x adderar med 15 genom 2x. Då har vi tar, och det finns inget mer. Det räcker med den. Jag kan inte faktorisera det med 2. Tänkte om man kan faktorisera med 2, men det gick inte. Så har jag C nu då. Så har vi C, A adderar med 3 genom 5A. Multiplicerar med 10 genom a adderar med 3. Då har vi 10, eller kanske det är inte så bra. Nej. 10 genom a adderar med 3. Om vi har a adderar med 3, i parentes ser vi multiplicerar med 10, att 10 kan vi faktorisera ju. Det är samma som, varför missade jag den där? 2 multiplicerar med 5. Och sen vi har 5 multiplicerar med a. Multiplicerar med a adderar med 3. Den här blir 1 och 5 med. Så har vi bara 2 genom a. D har vi 5x. Multiplicerar med 2x genom 3. Det är där med 2x. Så har vi 5x multiplicerar med 2x genom 3 genom 2x. Så ser du att den här blir 1 redan direkt där. Så har vi bara 10x genom 5, minus 15 genom 2.